Om du skulle vilja sammanfatta de här första dagarna på lägret, hur låter det då? Faktiskt bra. Vi har haft jättebra väder. Vi har kunnat träna här nära hotellet. På den här planen som kanske inte är 100% men tillräckligt bra för träningen. Sen spelade vi match igår som jag tycker att vi gjorde en jättebra prestation. Mötte ett bra lag, ett lag som spelar i högsta österrikiska ligan och vann matchen med 3-1. Alla spelare gjorde en jättebra insats. Planen var kanske inte heller den bästa. Vi är inte så där jättevana med naturgräs. Och på grund av det också en extra eloge till killarna. Men om vi håller oss kvar vid matchen då. Du var väldigt nöjd med grabbarna igår. Berätta, hur meriterande var den här segern? Ja, det är ett lag som ligger lite före oss i uppbyggnadsfasen. I försäsongsträningen. Och på pappret ska de väl vara ett bättre lag än vad vi är också. Det var en jämn match i början som vi tog över så småningom. Tyckte jag att vi spelade på rätt sätt. En sån match där man ska absolut inte bjuda motståndare på något gratis. Och det lyckades igår och dessutom lyckades vi också göra 3 mål som kanske inte vi är riktigt vana med. Och nöjd på alla sätt. Inga skador heller. Killarna orkade de flesta genomföra matchen. Vi gjorde en del byten, men de som startade matchen kände sig att de skulle kunna också avsluta den. Vi har klivit in i en ny vecka och sen är det en ny match på fredag. Hur ser upplägget ut fram tills nästa match? Ja, idag var det ju återhämtningsträning för de som startade matchen och spelade. Och för de killarna som inte fick starta och inte fick så mycket minuter igår, så många minuter, så blev det en tuffare pass. Och så har vi också en typ av återhämtningspass idag inne med i poolen. Och så på kvällen ska vi väl 5 gå. De flesta ska hänga med och titta på Hammarby. Och sen imorgon ökar vi lite dosen på träningen och dag innan match mot det georgiska laget kommer vi minska också dosen så vi är fräscha. Vi har ju haft nu, om vi räknar med Västerås och de här 2 matcherna, att det är ju 3 tuffa matcher på 10 dagar, så vi måste vara också väldigt försiktiga med att inte överdriva med träningen, inte överbelasta. Sist då, Ousmane Camara har inte kommit till oss än. Vad är statusen på honom? Oj, statusen är väl att vi hoppas att han kommer om 2 veckor hem till Sverige. Det är ju väl det sista som vi vet. Så vi hoppas att han ansluter sig till gruppen och ungefär om 2 veckor. Och det är alltså hans pass som strular, eller hur ligger det till? Jag är inte riktigt insatt i det. Det är ju väl passet som är problemet. Och det är ju Jawad som är mer insatt i den frågan, men det huvudproblemet är väl passet.